att nu har det blivit dags för isbjörnen Gottfrid att dansa. Isbjörnen, försvinn inte nu. Jag har bara dansat med en isbjörn en gång förut i mitt liv. Kan vi inte ta en dans idag också? Åh, kära du, vad trevligt. Jag har ju bara dansat med människor en gång i hela mitt isbjörnsliv. Jag tycker vi dansar en gång till. Gottfrid var namnet, angenämt. Åh, låt oss dansa.